At nu, eller bolla. Känn inte utblå. Bra utblå. Nu. Add nu spana. Måste nåt. Smäcks ut grön. Stunna nu. Peggy stunna. Bolla om 5 sekunder till resten. Ska få bollarna nu. Hägg ut blå. Hägg ut blå. Nej, rik ut blå. Rik ut och håll den. Ja, det är bra. Gipp ut på grön blå. Snabbt. Gipp ut grön snabbt. Och så fick jag rocket. Shit. Döda Ad. Alltid stannar. Niff ut blå. Bolla nu, boys. Bolla. Hägg tillbaks. Hägg ut tillbaks. Ni får ta portalen över där, Ad. Så ta alla på bollen. Ut på blå, ut på blå man, ut på blå man. Hägg ut blå, hägg ut blå, hägg ut blå. Mish. Akta! Det är för god. Hägg ut grön. Ska vi döda nästan? Nej, nästa bolla ska tuckas. Solles ut i blåsen. Jag vet inte ni, Häggy. De här bollarna ska tuckas. Mad också. Solles ut. Jag stundat alldeles, jag stundat alldeles. Häggy stundar nu. Sovinas ut blå. Pushbacka. Det är trixa. Ja. Smäcks ut blå. Håll upp i lugnet, boys. Nu vill inte panika så. Det var bra last, bra last. Alltså 5 sekunder. Bolla alltså. Bolla nu. Switcha. Hägg i grön. Nej. Jo, hägg i grön. Hägg i grön. Add. Stunna. Jag pushar nu. Jag kan inte stunna nu. Miss blå. Håll tanken på toppen. Bollar de 5, då ska vi döda. Om jag toppar nu kommer det att ta sig. Bolla. Du rädda dem där? Ja. Precis. Niff ut blå. Toppa mig. Är jag efter Niff för dig? Våga, men... Ska nästa in eller? Jag borde klara. Ja, nästa ska in. Full press på den lilla. Toppa sig in här. Jag borde in här. 10, 9, 8, 7, 6. Det här ska jag åkas va? 5, 9, 10. Solles du ska ut till blåsen. Jag vill ha grabbe. Solles ska in i bossen. Grabbe A1. Solles ut om 3, 2, Solles ut. In the right. Jag har lagt den redan. Bra, den har gått grön. Full fokus nu. Ja, de får skruva. Ska du komma med bollen? Stoppa mig. Ta en boll till. Mm. Den ska ta. Solinas ut. Solinas ut grön. Bollen är skruvad. Gip in. Hägg i stunda. Döda bollar. Tryck. Smäcks ju. Alla. Bra. Vi gick bra att hålla igen. Toppa nu alla, himla. 41%. Jag kommer ta en till. Nej. Drenat. Nej, miss ut. Nej. In. Jag har inte här nu, så 20 sekunder. Jag lägger hem. Ja. Ring hammer kommer komma precis efter. Jag hoppas du har PS kvar. Jag säger till mig. Jag har PS kvar. Vad ska du säga till mig ett tag? Jag börjar också kvar. Låt en queen. Låt av ett queen. Jag har hammer om 4 sek. Upp med mig. Hammer ligger nu. Berger kommer upp efter hammer. Låt Abed gå in. Låt Abed gå in i blått. Berger ligger. In nu lite Häggy. Jag lägger den igen. Vi får kolla B. Hopp.
BL nu typ. Ja, BL. Döda alla på. Har någon någonting att säga denna? För jag måste flyga alltså. Alla måste på. Jag flyger nu, alltså jag måste. Du faller detta, Jonas. Har du lagt in, vad heter det, Smex? Alla döda, alla döda. Så jag kommer ta den här. Börja nu, Smex. Börja nu, Smex. Yes. Ja, han ligger. Solina, söka. Härligt. Fokus nu. Vad har vi för CD efter det där? Det var ingenting. Ingen jag lägger AM, jag ska lägga. Döda. Alla på AM. Döda. Vem söker? Jag kan inte söka, namn söka. Nick ut i turns. Rätta. Det här med ligger nu. Har vi AM? Låt en bridge, Babes gå in. Rebuffa. Demo banner ligger. Jag ska ha statskritt stamna master. Bam. Jag buffar stamna till. Jag healar först. Jag kan inte. Jag klickar en miljon nu. Jag har allt för nu. Hälsdans. Jag kommer inte dö nu. Nu vet jag inte. Kör bara nu då. Kör. Ja! Nej! Härligt, Juba! Fan vad skönt att se! Jävla vikt! Ja, bara plate! Asså, för plate! Vad fan? Jag blev spännande! Han tog ett enda! Åh, yes! Jävlar vad många whispers. Ja, oh, det är fan spammat. Jag har inte fått något! Jag har fått 40 whispers typ. Åh, fy fan vad fan. Gitter! Vi måste ta kort. Jag har inte fått det. Ställer fan ta runt mig. Hänger ni där bakom eller? Eller i Felix? Ställ er runt mig allihopa. Felix? Grattis till